allihopa! Nu tänkte jag göra den extremt efterlängtade videon Minns min kollektion. Så i den här videon kommer ni som sagt få se mitt smink och allt sådant. Och här bakom mig står mitt lilla förvaringsbord, jag har allting. Jag kommer visa allting genom olika kategorier som läppar, bas, bla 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 och så vidare. Så jag hoppas ni gillar videon. Okej, vi börjar med basgrejerna. Det finns i den här svarta necessären. Den första är BB Cream från Garnier. Sen har jag BB Cream från Maybelline New York. Och den här Pure BB. Sen har jag den här från L'Oréal Paris. Över till foundation. Där har jag min, den här är typ slut, min foundation från Mist Stockholm. Min foundation från Fit Me 130, den som jag använder i mina parodismink-videos, den som är extremt mörk. Och sen har jag den jag brukar använda, 115, oj den var lite kletig, från Fit Me. Till concealer så har jag min Garnier Roll-On från Garnier. All Over Concealer från Mist Stockholm. Puder och sånt där, så har vi mitt puder från Fit Me i nummer 125. Ett mineralpuder i Flawless Finish. En bronzer som är mineralpuder. Ett puder från Makeup Store. Så, det var alla mina basgrejer som har med liksom huden att göra. Sen tar vi kategorin ögon och då kommer jag visa ögonskuggor, eyeliner, ögonpenna, mascara och så vidare. Jag förvarar mitt sånt här i den här necessären som jag fick i julklapp av min lilla syster. En vit eyeliner från H&M, en blå eyeliner från H&M, en svart eyeliner från Viva La Diva, en liquid eyeliner från H&M, en lila eyeliner från Lush. Sen har vi ögonbrynspennor. Här har vi en från Lily Seven, en från H&M. Över till mascaror. Sen har en mascara från vad heter det? Maybelline New York. Den här älskade jag förut, men den håller på att bli gammal och håller på att ta slut, så ja. Sen har jag en blå mascara från Tiger, och det är ett norskt märke, men som finns här i Sverige. Här. Sen har jag min favorit, Rocket Volume Express från Maybelline New York. You got to love the brush. Över till ögonskuggor, och då har jag min sminkpalett från H&M som jag har haft ett tag. Den här använde jag när jag sminkar i Halloween, sminkar på skämt och sådär. Så ja, och jag tycker den är en ganska bra duopalett från H&M. Den kommer att nysa snart. Så. Skugga från H&M som fick min lilla syster i julklapp, som jag älskar. Så vi ser nu L'Oréal Paris, deras trio. En trio från Lily Seven, det är en mini-kit man kan ha med sig när man åker ut om lands eller sådär bara. Mini. Sen de två sista, det är inga ögonskuggor men det är ögonglitter, så dekoration. Och det är från Miss Stockholm och det här är det vita. Och sen har jag ett i svart som knappt syns. Ja, nu är det lite glitter där. Och sen mina två råser. Jag har egentligen tre med en av min syrra så jag orkar inte hämta den. Där bytte jag och min syrra. Eller så här, hon fick mitt, jag fick hennes. Jag älskar det här för det är en blandning av massa som man kan ta vilken färg man vill. Det är korallrosa och lite orange. Och så ett som knappt syns vad det är. Det är från Makeup Store och det är ett gulligt rouge. Jag glömde två ögonskuggor och det är mineralögonskugga som heter Creamy. Och det är som sagt mineral. Den här brukar jag använda ibland. Det är också mineral, det är brownie. Det var alla mina ögonskuggor och rouge och så vidare. Sista jag har är min söta Hello Kitty. Nu förvarar jag alla mina läppglans och sånt i den. Det första är från Lily Seven. En duo från H&M. En till duo från H&M. Läppglans från, jag har ingen aning var det kommer ifrån. Luktar underbart och det är en jättefin färg. I'm in love. Sen har jag den här som några de som har kollat mina sminkparadis kanske känner igen. Det är läppglans från H&M kanske jag ska säga. Jag har fått upp det för att jag ska kläta ihop. Det luktar tuggummi och det här köpte jag
Ja, det var länge sedan. Sista läppglanset jag har fick jag i julklapp. Oj, kan jag kolla för två. How adorable, I love it. Mina läppstift, jag har inte så många. Just nu har jag, här har jag tre. Och det är ett rött. Mer rosaktigt, lite kletigt, räckligt. Från Lina Tricots sminkkollektion. Röda. Det var allt mitt. Jag hoppas ni gillade videon, för att om den blir lång. Jag tänkte på en grej, om ni vill att jag ska göra en sidokanal som har lite mer med skönhet och smink att göra, får ni gärna tumma upp eller kommentera. Vi ses i nästa video, ha det bra tills dess. Puss dig, leverpastej.